det är först imorgon jag kommer fatta att vi har träffat dem. Vi såg dem. Titta. Nu ska vi ta om från början. Hela? Ja. Hur många gånger får inte de höra så här Billa I love you, så Tomma I love you, så här, I love you. Oh my god, han kom alltså. Mm. Jag blev helt, jag fattade inte vad jag gjorde. Jag började bara skrika, jag började skaka. Jag blev lycklig inombords. Du är så himla lycklig att jag kan inte beskriva med ord. Jag trodde aldrig, alltså jag trodde inte att det skulle bli så. Jag trodde inte jag skulle få en sån reaktion. Det är bra, du skulle få en sån chans. Fan, nej, så när man såg dem i verkligheten, man blev så här. Man kunde glömma bort, man glömde bort att man levde för en gång. Det kändes som att livet stannade. Såhär, ja. Det är inte livet, det är inte livet, bäst som tåg. Det är inte livet, det är sans ände.